Ja, välkomna till en rapportintervju med medicinteknikbolaget Ortoma som har släppt rapport nu på morgonen för första kvartalet 2023. För att svara på frågor och berätta om verksamheten är jag glad att kunna presentera vd Linus Byström. Välkommen hit. Tack så mycket. Kul att ha dig här, men det är första gången som du är i vår studio, så skulle du kunna berätta lite för de som inte känner till er om bolaget och verksamheten? Absolut. Om man tittar på samhället i stort och stora trender så ser vi att vi har ett hälsovårdssystem som står under stora utmaningar. Det här är parallellt med att vi har en ökad befolkning och vi har längre livslängd och man vill ha en bra livskvalitet långt upp i åldrarna. Vi verkar inom området ortopedi och vi har sett de här trenderna med att det finns en risk att man inte får överlevnad av proteserna och det orsakar onödigt lidande och det omoperationer som hälsovården behöver ta hand om. Vi har utvecklat ett AI-baserat system som gör att man effektiviserar arbetsflöden, man tar hand om repetitiva arbetsuppgifter samtidigt som man tillför intelligens hos operatörerna, de som ska arbeta med systemet. Vårt system, Ortoma Treatment Solution, det är ett operationssystem för höftleds, axelleds, knäleds och ryggkirurgi. Det vi ligger längst fram idag är för höftledskirurgi, där vi har en produkt som handlar om planering av operationerna innan operationstillfället. Man navigerar implantaten under operationen och man kan följa upp efteråt. Det här gör att man säkerställer att protesen är rätt i storlek, den hamnar rätt i position och man ökar överlevnaden och därmed också livskvaliteten hos patienterna. Eftersom systemet är AI-baserat så innebär att man effektiviserar även vårdkedjan och vi kan göra saker i vårt system på sekunder som konkurrerande produkter tar veckor för att genomföra. Så det är ett väsentligt effektivare arbetsflöde samtidigt som vi också ser att vi får en förbättrad noggrannhet i de processer som vi arbetar med. Ja, en rapport att diskutera, men jag misstänker också kommer lite i skymundan för den nyhet som ni släppte i onsdags och vi ska förstås återkomma till det. Men om vi börjar med resultatet då i kvartalet så kom det in på minus 4,3 miljoner kronor mot minus 3 miljoner motsvarande kvartal året innan. En omsättning som var 0 i kvartalet. Är de här siffrorna i linje med er förväntan? Ja, det är de. Om man ser lite bakom då, de ökade kostnaderna så hade vi under kvartalet några poster av engångskaraktär i form av att vi listades på Nasdaq och övergången där så var det vissa engångskostnader som kom in. Vi har också under kvartalet haft en del kostnader av engångskaraktär. Dels för vårt arbete kring övergång till det nya regelverket för certifiering i Europa, det så kallade MDR-regelverket. Vi har också haft en del kostnader för juridiska tjänster i samband med våra förhandlingar med potentiella samarbetspartners. Vi har också ökade personalkostnader på grund av ökade anställningar. Mm. Om vi tittar på händelser i kvartalet och så var det en hel del bolagstekniskt som du berörde. Ni hade en stämma och beslutade om en företrädesemission. Hur var intresset för företrädesemissionen? Det var under omständigheter men utmanande kapitalmarknad. Under det läget så är vi är nöjda med utfallet och vi tycker det ger en bra grund för att kunna fortsätta med offensiva åtgärder för marknadsfrämmande saker framöver. Och ni gjorde också en riktad emission mot garanterna i den första emissionen. Hur mycket inbringade de här båda emissionerna? Alltså, totalt sett så var det ungefär 63 miljoner kronor. Och hur kommer ni att sätta det här kapitalet i arbete? Det här kommer ju då framförallt riktas till att öka marknadsaktiviteterna. Det är att ge stöd åt våra samarbetspartners framöver.
det är att säkerställa de regulatoriska godkännandena på marknaderna så att vi kan fortsätta och sälja produkterna i Europa, USA och därefter också på andra marknader. Ni ansökte om listbyte till Nasdaq First North Growth Market från Spotlight Stock Market och flytten var klar den 20 februari. Varför gjorde ni den här flytten? Ja, vi ser med vår internationella profil på bolaget så matchar det väldigt bra med Nasdaqs internationella profil. Så att det är en bra plattform att utgå ifrån när vi går ut på den internationella marknaden. Det ger oss också basen för lite andra typ av investerare så att vi kan öka också i förlängningen omsättningen i aktien. Så att det ger oss en bra grund att stå på. Ja. Om vi tittar lite på verksamheten då, så meddelade ni 2 mars att ni utvecklar en första avancerad prototyp av planering för höftledskirurgi där ni i ett underlag i 2D slätröntgen konverterar det i en 3D-modell. Jag förstår att det här är ett viktigt steg. Kan du förklara varför? Den produkten vi har på marknaden finns det stor potential kring runt om i världen. Den baserar sig på tredimensionell undersökning, så kallad CT-data. Genom att också lägga till en produkt för tvådimensionell bildbearbetning så kan vi maximera potentialen på plattformen och egentligen täcka 100% av marknaden med de undersökningarna som görs för de stora operationsområdena för ortopedisk kirurgi på höftleds- och knäleds-proteskirurgi egentligen. Så vi maximerar möjligheterna med plattformen. En bra förutsättning både för er som bolag men också för många patienter som därmed kan få en bättre vård. Absolut, är det så. Ja. Den här prototypen presenterades på AAOS i Las Vegas. En konferens antar jag. Hur var intresset? Det var stort. Det här är någonting som marknaden har efterfrågat över lång tid. Konventionella metoder har inte riktigt kunnat leverera eller man kan inte nått fram med de metoderna. Med vårt AI-baserade system så uppnår vi en helt annan effektivitet, kan ta hand om repetitiva uppgifter och egentligen förstärka intelligensen hos individerna som använder de här produkterna. Så vi tillför ett stort värde i processen i behandlingen av patienten. I slutet av mars så meddelar ni att ni har fått besked ifrån den europeiska patentmyndigheten EPO att de har beviljat Ortomas patentansökan avseende bolagets koncept för preoperativ planering, OTS-plan. Vad är nästa steg i den här processen? Ja, den här processen är egentligen en del i en löpande verksamhet som bygger upp våran immaterialrättsportfölj och den lägger till den portföljen som finns tidigare och bekräftar egentligen den innovativa höjden på produkten. Och efter kvartalets utgång då så tittar vi på händelser. Där har ni lämnat in i april för teknisk dokumentation OTS Spine plan till för granskning enligt EUs förordning gällande medicintekniska produkter, MDR. Vad betyder det här rent faktiskt? Ja, rent faktiskt så måste vi övergå här. Det är en övergångsperiod nu för att vi ska kunna fortsätta och sälja produkterna i Europa. Nu har vi lämnat in det, nu går vi i en granskningsfas och utkomsten av det kommer någon gång under andra halvåret, troligtvis mer åt senare delen på andra halvåret. Det är upp till granskande myndighet eller notified body nu att ta vid. Så det är den processen som har inletts. Och i slutet av året då så skrev ju ni ett samarbetsavtal med Johnson & Johnson angående en pilot eller distribution på den japanska marknaden. Och i onsdags så meddelade ni att den kliniska utvärderingen är klar. Piloten är klar med gott resultat och enligt avtal då så erhåller ni en engångsintäkt på $2 miljoner. En fantastisk nyhet. Kan du utveckla det här? Ja, det är ju en pilotperiod som då har pågått för att man skulle bekräfta systemets prestanda, noggrannhet och också att man har de funktionaliteterna som marknaden efterfrågar.
De stora delarna här, det har bekräftats att prestandan är överlägsen andra system, stora konkurrenter på marknaden. Noggrannheten överstiger då de konkurrerande produkterna på marknaden. Också utkomst ur den här är ju en bekräftelse på att vi har fått ut att vi har de funktionaliteter. Det har varit mycket positiv feedback är att vi i ett tidigt stadium har varit väldigt lyhörda för vilka ytterligare funktioner som behövs. Vi har parallellt med att piloterna pågått då tagit hand om och vidareutvecklat systemet. Så att när vi går in i nästa fas då marknadslansering så gör vi det med en uppdaterad version som innehåller de funktionaliteter som man har efterfrågat från marknaden. Och jag vill bara förtydliga att det här gäller er produkt OTS HIP för höftledsoperationer som är den produkten ni lägger längst fram. Stämmer, det gör det. Kan du berätta lite mer om hur avtalet med Johnson & Johnson ser ut? Rent faktiskt. Ja, men det ligger där utan att gå in i detaljer. Om man tittar på våran affärsmodell så bygger den på 3 delar i det erbjudande vi har. Det är hårdvara som man säljer som återanvänds till många operationer. Det är mjukvara med årliga licenser och det är en engångsprodukt som det egentligen blir en per operationsintäkt för Ortoma. Så det är så modellen ser ut som vi går till marknaden med. Är det den modellen ni bedömer att ni kommer att använda framåt? Ja, det är det. Och nu startar ju då den viktiga kommersialiseringsfasen på allvar kan man säga. Ni har ju ändå hållit på en hel del. Hur ser processen ut framåt? Börja med kommersialiseringen i Japan. Ja, nu har vi ju lagt grunden för att kunna gå vidare. Vi har bekräftat systemets prestanda. Framgent så tar ju nu lanseringsfasen över hos vår samarbetspartner. Vi kommer jobba väldigt tätt med dem parallellt. Initialt så blir det ju, man exponerar det till fler användare än vad det var under pilotfasen. Där kommer det komma feedback kring systemet. Så det är viktigt att vi ligger nära och tar hand om det. Det är någonting som vi har fått väldigt positiv feedback. Att vi är så snabbfotade som ett relativt litet bolag. Någonting man inte är van vid ute i marknaden. Så att leverera snabba anpassningar till de behoven som finns kommer vara nyckeln till att vi kan skala upp verksamheten i Japan. Just det. Och så fortsätta att utveckla OTS 2D till 3D. Stämmer. Det gör att vi maximerar potentialen i plattformen. Då kan vi möta ett behov som finns där ute som det är ingen annan som gör. Så att, det finns en stor potential i det vi har och en enorm potential när vi har fått ut den produkten också. Och hur ser det ut på IP-sidan med patent? Hur ser er plan ut för den? Ja, den fortsätter vi och bygger vidare på den plattform vi har. Vi ligger väldigt långt framme. Vi ser att vi har en starkt skydd för våra produkter. Jag antar att ni har många partnersamtal igång. Har ni en klar bild om vad som blir nästa marknad att adressera? Vi har en klar bild över marknaderna där våran produkt är lämplig så att säga att komma in på. Sen är det en avvägning eller tillsammans med en samarbetspartner, prioriteringar, vad ska man göra. Men tittar man på de marknaderna som produkten passar väl in på så har vi den stora amerikanska som är den överlägset största marknaden för våra typer av produkter i världen. Vi har Europa med de stora marknaderna här och förutom Japan då i Asia Pacific så har vi Australien och Nya Zeeland som är väldigt lika den dynamiken man ser i Japan faktiskt. Ja, då var det alla mina frågor för idag. Tusen tack för att du tog dig tid och stort lycka till framåt. Tack så mycket.